Du, drivs du av det, liksom, att du vill vara bäst? Nej, det är jag inte. Inte? Nej, jag vill inte vara bäst. Vad vill du då? Jag vill komma till en nivå med musik, musiken mm. där jag kan ha det som en livsstil. Mm. Ja, jag vill inte kunna du vet, ha, stå och leka med tanken jobba. Någonstans, och sen mm. jag håller på med musiken också mm. Mm. Hellre jag satsar på en sak och en sak kort mm. och tjänar på det mm. än att göra jag halvhjärtat Som just nu, jag är osäker mm. Just nu är jag osäker. Men jag vet, om jag lägger hela min tid och fokus på musiken det, går, det kommer gå bra, det kommer gå riktigt bra tror jag Det är vad jag tror Okej, okay, men uh, det där är den långsiktiga planen. Att mm. du ska liksom kunna ha det, det ska vara... Liksom, vara Okej, okay, jag tänker så här. Det ska vara din inkomst, det ska vara din, din, det du gör. Mm. Och kanske till och med att det kan kännas bekvämt för dig att bli kallad artist, eller? Exakt. Uh. Exakt. Om det är någonting som jag kan bli trött på, uh, så, jag som lyssnar så på så otroligt mycket rap. Aha. Det är ju mitt jobb att lyssna på rap, yeah. jag älskar det också såklart. Men jag lyssnar ju på mycket skit. Yeah. För det finns ju mycket bra där ute. Och är det någonting som jag det är när jag känner att en artist säger ingenting som ingen annan har sagt. Förstår Exakt, ja. Men jag känner att i varje låt från dig så får jag någon bild eller jag får någon information. Alltså jag, jag känns som att jag lär känna Någonting som, är bara, som bara du skulle alltså Som det är du ja, liksom. Jag förstår vad du menar. Ja. Det känns skönt att höra sådär. Det, det sticker ut från mig. Jag det, det där faktiskt. Att jag sticker ut. Mm. Och inte jag är inte i samma vet, linje. Så de andra. Mitt huvud kanske till kurvanlinjen, mm. Ditt huvud, med den där luggen, som vi ska ha kvar.